cirka inget mål, lika svart som däck. Med vingar så stela och kalla, och näppen så hotande vass. Vill den ge oss en medicin som inte finns i fass? Någonsin frågat, vad gör vi den fågeln för? Och ingen har någonsin frågat, varför alla människor dör. Stålfågeln, stålfågeln, fågel av sång. Stålfågeln, stålfågeln, fågel av sång. Men om vi säger...